Hej, välkommen till video nummer 2 om de här skripten man kan använda för att hantera bedömningsmatriser i Google Docs med Google Spreadsheets. Den här videon, eller det vi kommer kolla på nu, är så pass tråkigt att jag gjorde det till en egen liten video. Får se om vi kan göra lite roligare och lite tydligare då. Vi har sedan tidigare en mall för bedömning, någon form av matris som jag vill utnyttja och göra kopior av till alla mina elever. Och det jag vill ha i slutändan är någonting sånt här. En lista över mina elever. Nu har de ganska tråkiga namn just nu. Och sen länkar till en sån här mall för varje elev. Här är en matris som heter elev nummer 3. Matris. Och här kan jag då ändra saker som jag vill. Skriva in anteckningar och vad jag nu känner för. Det går att göra. Och jag tänkte visa hur. Vi ska starta oss ett nytt kalkylblad. Så jag går till Google Docs och säger Create Spreadsheet. Och den får heta någonting. Lista med matriser för matte X. Det är min kurs nu, den heter matte X. Okej. Det utgår ifrån. Och det här tänker jag förvandla till en sån här malllista. Det här är en matrislista för mina elever. Och att det här fungerar överhuvudtaget beror på att man kan lägga in sina egna små skript i Google Docs. Och det är jättefiffigt. Men det är lite knepigt att göra också. Så nu ska vi se om vi kan göra det här steg för steg. När det här fungerar bra någon gång i framtiden och mina skript har blivit godkända av Google, då kan man gå till Tools, Script Gallery. Och sen söka på Student Matrix. Ett ord. Så får man upp det här. Så lätt ska vi inte ha det just nu. Utan istället så får man gå till. Vi kan göra så här förresten. Istället så får man kopiera in den här koden själv. Och då går till Tools Script Editor. Så. Och sen Spreadsheet. För vi vill göra grej som hänger upp med kalkylblad. Klick till klick. Så får vi upp någon form av kodeditor för att skriva in skript för Google Spreadsheets. Om du inte tycker att det är jättekul att koda så kan du ta den koden jag har gjort i ordning så länge. Den hittar man här borta. github.com/itangalo. Det är mitt webb-id. Student Matrix. Det finns en genväg också som heter så här tinyurl.com, en liten url.com/studentmatrix. När man kommer hit så finns det lite två filer som hänger upp med det här, en readme och en kodfil. Om du klickar på kodfilen så får man se hur den ser ut här. Och ett fiffigt sätt att kopiera allt det här är att klicka på knappen här som heter raw. Då får du upp den här koden i en enda textfil. Markera alltihopa och kopiera. Ta det till din kodeditor, markera allting som finns här och plocka bort det. Och sen klistra in. Smack. Så. Man vill ha en blank rad i slutet, eller jag vill det för jag är lite noggrann med kodstil. Men det behöver du inte alltså. Spara det. Och den heter någonting, Untitled Project, låter jättebra. Spara. Och där. Nu är vi nästan klara. Om vi går tillbaka till min lista med matriser för matte X. Så måste vi kicka igång det här skriptet lite grann också. Det innehåller grejer som du måste tillåta att den gör. Så om vi går till Tools igen och sen Script Manager. Så kan vi ta till exempel, markera här on install och säger run. Då säger den, här har jag redigerat av Johan. Om du litar på Johan så tryck OK. Förhoppningsvis gör det då. Nu kan du köra det här skriptet, klart. Då är jag lite överraskad över att det inte dök upp en meny, men då ska vi testa här igen. Script Manager. Så kör vi det som heter on open istället då och run.
Oj, nu klickade jag nog två gånger här. Det blir bra. Här, nu har det dykt upp en ny grej i menyn. Med trevliga val på. Vi ska använda en av de här. Den heter Create Settings Sheets. Om vi kollar på dit vi vill här. Här har vi lite rubriker och grejer för att hantera elever. Och det finns också en flik här som heter Config. Med massa inställningar som vi kan använda. Kommer jag stänga ner den där. När jag går in i Matrix Stuff och Create Settings Sheets. Så sätter skripten upp två stycken såna här flikar för mig. Så vi kan börja fylla i sen med data och innehåll. Och hur vi gör det och vad det betyder kommer vi kolla i en annan video. Snabb repetition av vad som behövs för att installera de här skripten. I framtiden, gå till Tools, Script Gallery och sök på Student Matrix. Så kommer de här skripten dyka upp. Och då är det bara att klicka OK och köra. Tills vidare, innan det har hänt, så blir du tvungen att gå till github.com eller tinyurl. Ska se om jag kan hitta. tinyurl.com/studentmatrix och hitta koden från studentmatrix.javascript här. Klicka på den. Och raw här är det lättaste att använda, så kan du kopiera all den här koden. Den vill du ta in i Tools Script Editor. Och sen måste du dessutom, när du har gått hit och klistrat in koden, sparat, stänger vi den, så måste du dessutom gå till Script Manager och säga, jag vill köra det här skriptet, run. Och det kan hända att du blir tvungen att göra det två gånger beroende på hur Google Script fungerar. Jag är inte helt säker på det. Det var det. Sen ska vi börja med det roliga. Jag lovar. I nästa video. Vi ses där. Hej då!